Hej Claudio. Hej. Jag har hört att du är väldigt engagerad inom Handels och precis har startat en klubb. Ja, det stämmer. Jag startade en klubb 2015 på min arbetsplats tillsammans med två andra kollegor. Är det något speciellt som ni har lyckats få igenom nu när ni har en klubb? Ja, någonting som vi inte fick igenom tidigare, det var ju det här att kunna kontrollera bemanningen lite mer. Eller ha möjlighet att säga till vad vi tyckte och tänkte då om bemanningen. Och vi hade 4 bemanningsföretag till att börja med på vår arbetsplats. Men det ändrade vi på så att vi koncentrerade det till ett bemanningsföretag enbart. Med stöd av MBL. Jätteviktig fråga. Ja. Bra jobbat. Tack.